som jag tänkte att du skulle få ta dig an också. Eh, den kommer ifrån Malin och hon skriver att hon är 24 i singeltjej. Hon dejtar en del, har inte hittat en rätte. Och ibland när jag har sex så är det som att jag kissar på mig. Det luktar inte kiss men jag måste byta lakan efteråt. Fruktansvärt pinsamt. Varför händer det och hur kan jag slippa detta? Ja. Eh, San, Malin, säger vi väl till dig. Det här, här får man nog tro att, då, att Malin känner till eh, huruvida hon har inkontinent och läcker i vanliga fall. Är det så att man Har en ansträngningsinkontinens så kan den komma när man hostar, eller springer eller lyfter något tungt, eller till exempel har sex. Det finns också lite mer blandvarianter. Men det här vet hon nog säkert. Om det nu inte är det, så kan det till och med vara så att det är ett, en fontänorgasm. Men du, fontänorgasm... Tror du jag var en myt? Ja, men det är kanske, ju... Ni kanske det är säger ju så, mer om mig. <laughs> annat. Ja, det men, där är, och det är... Det är många som hävdar att det inte existerar. Och så aj. finns det faktiskt lika många som hävdar att det gör det visst det. Vad säger eh, du? Jag, jag säger som så att i, i samband med eh, sex så mm. kan man få naturligtvis eh, utlösning och få lite utsöndring av körtlar som sitter i anslutning till urinröret och även mm. viss lidan. Mm. Och här har vi alltså... Eh, Eh, kvinnan sett framifrån. Vi har ben och vi har, jag pekar här på blåsa. Och mm. Nu ska vi snygga till det lite, eh, så att vi får det lite. lättare att se Jag vrider upp här mm. och då, kan då peka på närheten. Urinrör. Här kan det finnas några runt. Mm. och Här har vi slidan, där det finns som där avges vid sexuell aktivitet. Mm. Att det här då, någonstans skulle finnas stora, ytterligare blåser som kunde göras någonting för, för fontänorgasm. Mm. Så är naturligtvis inte fallet. Det finns inga anatomiska förutsättningar. Men i samband med sex så kan man få en avslappning av det här området så det läcker ut lite körtelsekret och, och, och urin. Och urin. Ja. Men Inget du... konstigt, för en del generande, för en del höjden av lycka. Tack så mycket, hoppas att Malin känner sig nöjd med det svaret.